anmäls till bordläggning. Och punkt 13-21, debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och vi inleder med miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiets svar på interpellation 268 av Lars Bäckman, Moderaterna, angående 23 000 tunnor med kvicksilver utanför Sundsvall och Gotland, och interpellation 275 av Jörgen Berglund, Moderaterna, angående bärgning av gifttunnor i Bottenhavet. Och då går först ordet till miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Bäckman har frågat mig vilka regeringsuppdrag som har getts till ansvariga myndigheter för att påbörja ett arbete med att ta upp och identifiera gifttunnorna i Östersjön. Lars Bäckman frågar också om regeringen i regleringsbrev instruerat ansvariga myndigheter att påbörja ett arbete med att ta upp de gifttunnor som identifierats. Lars Bäckman har återigen frågat mig vad det beräknas kosta att ta upp gifttunnorna i Östersjön samt vilken budget regeringen har avsatt för det år 2020. Även Jörgen Berglund har frågor om bärgning av de gifttunnor som dumpats utanför Sundsvall och Gotland. Jörgen Berglund frågar om det i regleringsbreven för 2020 finns uppdrag att påbörja arbetet för att ta upp gifttunnorna och varför arbetet inte kan påbörjas trots att frågan om betalningsansvar inte är uppklarad. Jörgen Berglund har slutligen frågat mig om jag delar hans oro för gifttunnorna och i så fall när arbetet beräknas vara klart. Eftersom frågorna rör de dumpade gifttunnorna utanför Sundsvall och Gotland ger jag här ett samlat svar. Fru talman, att jag delar riksdagsledamöternas oro för miljögifter i våra hav och vatten råder det ingen tvekan om. Kvicksilver är dessutom ett av de farligaste miljögifterna. Att sanera förorenade områden från miljögifter är en viktig fråga för regeringen, vilket vi har visat tydligt. Anslaget har aldrig varit så stort som det är idag och uppgår till totalt nästan 900 miljoner kronor jämfört med drygt 400 miljoner kronor 2014. Jag vill återigen påminna om att det för budgetåret 2019 beslutade riksdagen att anvisa 100 miljoner kronor mindre till anslaget jämfört med det som regeringen föreslog i budgetpropositionen för 2019. På regeringens förslag så förstärktes därefter anslaget i vårändringsbudgeten för 2019. I Naturvårdsverkets regleringsbrev för 2020 framgår att minst 100 miljoner kronor ska användas för sanering av miljögifter för minskad spridning i hav och vatten, särskilt för sanering av förorenade sediment. En grundläggande princip inom miljörätten är att förorenaren betalar. Den som orsakat föroreningarna eller i vissa fall den som äger en fastighet ska därför enligt miljöbalken stå för kostnaderna för undersökning och efterbehandling. Det statliga bidraget för sanering av förorenade områden är till för insatser där det inte finns någon som kan hållas ansvarig för att betala hela eller delar av insatsen. Jag vill i detta sammanhang därför understryka vikten av att vi hanterar våra gamla miljöskulder på ett ansvarsfullt sätt för att minska risker för människan och miljön. För att det statliga bidraget ska användas effektivt fördelar myndigheterna medel efter en nationell plan för att se till att de områden som utgör störst risk blir åtgärdade först. Eftersom anslaget aldrig kommer att kunna hantera alla Sveriges förorenade områden är det viktigt att en ansvarsutredning alltid görs så att förorenaren betalar i de fall som går. Länsstyrelsen i Västernorrlands län arbetar fortfarande för att fastställa det miljörättsliga ansvaret för de dumpade tunnorna. Ledamöterna lyfter att Länsstyrelsen i Västernorrlands län skriver att de dumpade gifttunnorna kan utgöra en mycket stor risk för människors hälsa och miljön. Problemet är att över 1000 av de riskklassade förorenade områdena runt om i landet kan utgöra en mycket stor risk för människa och miljön och behöver åtgärdas. Så trots ökade medel för sanering av förorenade områden undviker vi inte behovet av prioritering. Alla länsstyrelsen prioriterar därför de mest förorenade områdena i länet. Och enligt Länsstyrelsen i Västernorrlands län nyligen uppdaterade lista finns de dumpade gifttunnorna på plats 8.
Det finns alltså andra prioriterade områden med stor risk för människor och miljön att åtgärda enligt länsstyrelsen. Och som jag redogjorde för i höstas har regeringen inga beräkningar på vad det skulle kosta att ta upp de dumpade gifttunnorna eller tidsplan för arbetet, eftersom det krävs ytterligare undersökningar för att kunna besluta om vad som är den mest lämpliga åtgärden, vilket påverkar både kostnader och tidsplan. Regeringen beslutade under 2019 om ett regeringsuppdrag till flera myndigheter som tar ett större grepp om föroreningarna i Sveriges hav och vatten. Uppdraget syftar bland annat till att öka kunskapen om utbredningen av förorenade sediment i våra hav och vatten för en bättre nationell överblick. Uppdraget omfattar också risker för att miljögifter sprids och vilka åtgärdsalternativ som lämpar sig bäst. Sveriges geologiska undersökningar bidrar i regeringsuppdraget bland annat genom att kartlägga förorenade sedimentområden med sitt undersökningsfartyg. Detta uppdrag kan på så vis bidra till bättre kunskap om de dumpade gifttunnorna. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Jag är ganska säker på att de som har följt samhällsdebatten de senaste åren har sett ministerns och regeringens engagemang om sugrör av plast. Det har varit klädskam och det har varit andra frågor som regeringen har pratat om. Men väldigt lite om 23 000 dumpade gifttunnor som finns mellan Sundsvall och Gotland. 23 000 dumpade gifttunnor som finns mellan Sundsvall och Gotland. Innehållande 10 ton kvicksilver. Och jag kan försäkra statsrådet att vi är helt överens om att det är ett problem att det finns 10 ton kvicksilver i Östersjön. Det är ett av världens farligaste gifter som naturligtvis måste plockas upp. Och jag noterar att en forskare säger så här till SVT Västernorrland. Det är dags att bärga tunnorna, tycker en forskare och professor i analytisk kemi på Mittuniversitetet. Jag tycker att man ska överväga att bärga tunnorna, säger professorn till SVT. Det är ändå 8, 9, 10 ton kvicksilver som riskerar att komma ut i miljön. Och fakta är ju alltså att av de här 23 000 gifttunnorna så har man identifierat ungefär 3 000 av dem. 20 000 tunnor, fru talman, vet vi inte ens var de är. 20 000 gifttunnor i Östersjön med 10 ton kvicksilver som vi inte vet vad det är. Det här är alltså miljöpolitik på riktigt, fru talman. Det här är miljöpolitik på riktigt. Och jag kan också lugna statsrådet, och det vet hon ju naturligtvis, att vi moderater har i vår skuggbudget för 2020 avsatt mer pengar än regeringen, för vi tycker den här frågan är så viktig. Vi har avsatt mer pengar. Det är för att vi moderater prioriterar det som är viktigt. Vi lyssnar på forskarna. Varje sekund som jag och statsrådet står här i kammaren så vittrar betongtunnorna sönder. De vittrar sönder. Vi riskerar att få ut 10 ton kvicksilver i Östersjön. Min slutsats och forskarnas slutsats är naturligtvis att vi måste ta hand om det här. Vi måste få upp tunnorna. Vi måste identifiera var de är. Och det är därför vi ställer de här frågorna i dagens interpellationsdebatt. Vilket engagemang har regeringen? Ligger ministern sömlös om natten för att det riskeras att komma ut 10 ton kvicksilver i Östersjön? För om man ligger sömlös om natten över det, då hade man naturligtvis beordrat myndigheten ett regleringsbrev att säkerställa, till exempel genom att skriva så här: identifiera var de 20 000 tunnorna är som vi inte vet. Ett specifikt uppdrag. Identifiera var 20 000 tunnor med kvicksilver är så att vi får reda på var de är. För gör man inte det, då tar man inte frågan på tillräckligt stort allvar. Sen välkomnar jag naturligtvis det regeringsuppdrag som kom här nu efter vår förra interpellationsdebatt, där man säger till myndigheterna att man ska försöka identifiera föroreningar. Men min interpellation handlar om de 20 000 gifttunnorna som vi inte vet var de är. De 10 ton kvicksilver som riskerar att åka ut till Östersjön, förorena havet, förstöra badplatser, göra så att fisken inte går att äta. Det är de
20 000 gifthundarna som jag har tagit upp i den här interpellationen. Och jag tycker att är man miljöminister så ska man faktiskt prioritera det som är viktigt. Och vi ska gå först, och då måste vi naturligtvis ta upp det här ur vattnet så att vi inte får en stor miljöskandal. Tack. Tack så mycket. Du går ordet till interpellanten Jörgen Berglund, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack för svaret, statsrådet. Nu är det andra gången jag står här och diskuterar de 23 000 gifthundarna i Bottenhavet med Isabella Lövin. Och det verkar inte som att det kommer bli den sista gången heller. Inte med hänsyn till de svar jag hittills fått. Och jag kan redan nu avslöja, fru talman, att jag kommer regelbundet att ta upp den här viktiga och angelägna frågan i den här kammaren tills den är löst. Tunnorna och giftet ska upp ur vattnet. Punkt. När det är klart så är mitt uppdrag i den här frågan klart. Men inte en sekund tidigare. Fru talman, jag tror i grund och botten att statsrådet delar min oro kring de 23 000 gifttunnorna fyllda med livsfarligt kvicksilver. Och jag tror i grund och botten också att statsrådet förstår hur farliga dessa tunnor är för havsmiljön och allt levande där i förlängningen också för oss människor, eftersom kvicksilver anrikas i ekosystemet med stora konsekvenser, bland annat för fortplantningsförmågan. Men det som skiljer mig och statsrådet åt är att jag vill göra någonting åt detta. Och det snarast. Medan miljö- och klimatminister Isabella Lövin vill vänta och se. Statsrådet vill vänta och se. Och på vad, undrar jag och många med mig. Strategin vänta och se, den har hållit på i flera decennier. Det enda resultatet vi har är att vattnet faktiskt har ätit sig in i tunnorna. Fru talman, vänta och se. Strategin måste få ett slut. Den måste ersättas med verklig handling. För vänta och se löser inte problemet. Och det är just handling jag efterlyser från statsrådet. Inte att statsrådet är orolig, för det tror jag att hon är. Men det går inte att komma från att det är regeringen och Isabella Lövin som kan agera. Det är regeringen och Isabella som har makten i sin hand. Men med makt följer också ansvar. Ett stort ansvar. Just nu vilar ansvaret för att få upp de här 23 000 tunnorna med kvicksilver på klimat- och miljöminister Isabella Lövin. Och jag skulle uppskatta om hon kunde säga någonting om tidsplanen. För jag väntar på det svaret och det gör många med mig. Fru talman, jag blev faktiskt lite glad när jag läste statsrådets skriftliga svar på mina frågor. Där det framgår att regeringen har gett uppdrag till flera myndigheter att öka kunskapen om förorenade vatten och hav. Jag tycker det är bra, och jag ser det naturligtvis som det att regeringen och statsrådet som sig bör lyssnar också på vad som sägs i denna kammare. Tyvärr står det ingenting om gifttunnorna. Mera kritiskt är jag fortfarande att statsrådet har fastnat i ansvarsfrågan. Den är viktig och den ska fullföljas. Ansvariga bolag ska betala om ansvaret går att fastställa och utkrävas. Men varför kan inte tunnorna tas upp innan ansvaret är klart? Jag hävdar att det skulle bli lättare att faktiskt få betalt av ansvariga bolag om de vet också vad det skulle kosta. Tiden talar emot oss. För varje dag som går så rostar tunnorna sönder lite mera. Om de inte redan har rostat sönder. Och jag vill också påminna statsrådet om de fakta vi har kring hur det här med ansvarsutkrävande ser ut. Enligt redovisningen från Länsstyrelsen i Västernorrland som har sanerat mark för 682 miljoner kronor, så har skattebetalarna stått för 90%. Mindre än 10% av totalt 682 miljoner har faktiskt bekostats av ansvariga bolag. Vi kan tycka det är tråkigt och fel, men det är fakta. Fru talman, jag hoppas att i den här svarsomgången får svar på frågorna. Varför kan inte tunnorna tas upp även om ansvarsfrågan inte är löst? När kommer regeringen ge ansvariga myndigheter uppdrag att se till att tunnorna med kvicksilver kommer upp? Tack. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack ledamöterna från Moderaterna för den viktiga frågan kring de gamla miljöskulder som vi har runt om i vårt land.
Jag delar naturligtvis upprördheten över att man en gång i tiden tillät dumpning av kvicksilver i vårt hav. Till att börja med på internationellt vatten och sen när det var för långt att färdas så dumpar man det med öppna ögon i Bottenviken. Det här är naturligtvis en miljöskandal i sig. Och idag så vet vi tack och lov bättre. Här måste vi tyvärr lyfta blicken från just de här gifttunnorna och konstatera hur läget ser ut i Sverige i övrigt. Och här har vi alltså 26 000 riskklassade områden i Sverige. Av dem är drygt 1 000 områden klassade som mycket stor risk för människa och miljö. Riskklass 1. Ett av de 1 000 områdena gäller de här gifttunnorna. Av de drygt 1 000 områdena som utgör störst risk så finns cirka 100 i Västernorrland och Gävleborgs län. Och gifttunnorna som regeringen har gett uppdrag om att också kartlägga och åtgärda bland alla de andra förorenade områdena. De är placerade på plats 8 tillsammans med 3 andra förorenade områden på Västernorrlands läns lista över de mest prioriterade områdena. Här vill jag tyvärr lyfta ledamöternas uppmärksamhet kring Essvik Nyhamns industriområde som ju är ett oerhört farligt område. Man kan se på SVT ett reportage där man ser graffiti på väggarna på rostiga tunnor som ligger ute i naturen. Alltså ungdomar har vistats i det här området och hundägare går förbi, hundar riskerar att komma in även om det nu är avspärrat. Det är direkt hälsofarligt att vara i det här området. Man kan andas in farliga miljögifter, exempelvis dioxin, arsenik, PCB, bly och asbest. Det här är då det som prioriteras utav Länsstyrelsen för närvarande. Och vi har också i Gävleborgs län, Håstaholmen i Hudiksvall, det tidigare sågverk, har resulterat i att marken, sediment, grundvatten vill jag påpeka, har förorenats av främst PAH, tungmetaller och dioxiner. Och det finns mycket stor risk för spridning ut i Östersjön. Och här så har man alltså fått en delvis statlig finansiering för sin sanering av förorenade sediment. Det är alltså 1 000 klass 1-områden i Sverige. Och därför vill jag återigen understryka hur viktigt det är med principen att förorenaren betalar. För staten kan inte gå in och bekosta sanering av alla dessa 1 000 områden, hur gärna vi än vill. Och det är inte att hushålla med skattebetalarnas pengar. Så därför så måste vi ändå följa det som Länsstyrelsen bedömer är det mest farliga för människor och miljö och tar i den prioriteringsordning. Och det är ju knappast så att vi har ministerstyre i det här landet och att det är en minister som ska peka ut ett specifikt förorenat område och anslå medel för det. Därför att det finns aktiva ledamöter i riksdagen som frågar om just det området när vi har 999 andra riskklass 1-områden i Sverige. Det här överlåter jag till våra myndigheter och jag konstaterar återigen att när Moderaterna fick ändra riksdagens budget då tog man bort 100 miljoner kronor från anslaget. Tack fru talman. Låt mig påminna statsrådet igen att Moderaterna i vår budget för 2020 anslår mer pengar än regeringen för att ta upp gifterna och identifiera dem i havet. Så har vi rätt ut det. Fru talman, det verkar som att statsrådet i vart fall är medvetet om att det finns kraftigt förorenade områden i Sverige. Det gläder mig. Tänk om vi hade sett samma engagemang från regeringen i den här frågan som att införa den skatt på plastpåsar som sker 1 mars. Det är inte undra på att regeringens politik inte har så stort förtroende hos svenska folket. Det är för att svenska folket vet att man ska göra det som är farligt, att man ska se till att man motverkar det. Det blir närmast ett hån mot svenska folket när man hör statsrådet här vara medveten om de föroreningar som finns samtidigt som man inför en ren fiskal avgift på skatt på plastpåsar. Men vad säger då forskarna, experterna om gifttunnorna?
Då kan man läsa på SVT Västernorrlands hemsida. Undersökningar visar att tunnornas plåthölje rostat sönder och att innehållet vittrar och att det miljöfarliga innehållet sprids och kan tas upp av fisk. 1976 fick en fiskare upp ett betongblock i sin trål. Plåtkärlet var helt bortrostat. Betongklumpen skickades till Naturvårdsverkets dåvarande specialanalytiska laboratorier för kontroll. Laboratorieförsök visade att det läckte kvicksilverklorid från katalysator och betongmassan till omgivande vatten. Försök i akvarium visade också på ett icke obetydligt läckage av kvicksilver som togs upp av fisk. Fru talman, det här är på riktigt. Det ligger 8, 9, 10 ton kvicksilver dumpade mellan Sundsvall och Gotland som måste upp ur vattnet enligt en av Sveriges ledande forskare. Och jag saknar regeringens kraft och initiativförmåga och handlingskraft helt enkelt på det här området. Handlingskraft. Att visa vägen, att visa att Sverige ska gå före och visa att vi tar miljöfrågorna på allvar. Man kan resa jorden runt till andra länder och försöka peka finger åt dem möjligtvis eller vad man nu vill göra med dem. Men man kanske ska börja i sitt eget land först. Man kanske ska börja sitt eget land först. För någon vecka sedan, fru talman, så hade jag en interpellationsdebatt här om omställning av fordonsflottan. För jag konstaterar att staten är inget föredöme. Man köpte in mindre än 2% elbilar till sin egen verksamhet. Då sa ansvarig statsråd Isabella Lövin att ja, men i Jämtland har man mer elbilar per capita än vad man har i Stockholm. Det går att läsa i protokollet. Igår kom Riksrevisionen med en omfattande rapport som visade att det här stödet för elbilar har gått just till Stockholms innerstad och storstäderna i Sverige. Och så är det nog med Miljöpartiet. Man har en retorik och så finns det en verklighet. Och precis som min kollega Jörgen Berglund säger, så den här frågan kommer vi att fortsätta debattera till dess att ministern tar frågan på allvar. Till dess att regeringen agerar. Till dess att regeringen, för regeringen har hela makten att styra Sverige. Det är inte så att vi har en viljelös regering som inte kan göra saker. Det är för att regeringen kan beordra sina myndigheter i regleringsbrev hur man ska göra. Och det är just den initiativförmågan vi saknar. Att i regleringsbrev tala om att man ska identifiera var de 20 000 gifttunnorna finns. Det är för att regeringen äger hela makten att styra sina myndigheter. Tack och lov. Annars hade vi inte haft demokrati. Annars hade vi inte väljarna kunnat utvärdera regeringen. Och jag tycker att den här frågan förtjänar att tas på allvar även av regeringen. Tack. Tack så mycket. Jörgen Berglund, Moderaterna, varsågod. Fru talman, ytterligare en aspekt på de här 23 000 gifttunnorna med kvicksilver är att det finns nya vittnesuppgifter om att en del av dessa tunnor kan ha dumpats mycket närmare land än man tidigare trott. Draghällans fyr, den ligger bara en liten bit utanför centrala Sundsvall och den har också pekats ut som en sådan plats. Draghällans fyr ligger väldigt nära flera populära badstränder, både på fastlandet och på ön Alnö. Soliga sommardagar då badar tusentals Sundsvallsbor och turister längs med kustbandet. Vad har då det här med kvicksilver att göra? För någon kanske då invänder att men myndigheterna har väl ändå koll på om badvattnet är påverkat? Och svaret på den frågan är nej. De prover som tas av vattenkvalitet, de testar förekomsten av tarmbakterier och alger, inte tungmetaller. Med andra ord, ingen vet idag om badvattnet faktiskt är påverkat. Och precis som vi hörde här tidigare så finns det ju också exempel på där faktiskt man har tagit upp tunnor som bevisligen har rostat sönder. Kan klimat- och miljöminister Isabella Lövin säga att hon vet att dessa gifttunnor inte påverkar badvattnet utanför Sundsvall? Kan Isabella Lövin lova alla barnfamiljer att hon vet att tunnorna inte läckt ut kvicksilver? Det kanske är överflödigt att
säga, men att bada i vatten med höga halter av kvicksilver är inte att rekommendera. Och jag vill inte med det här skrämma människor på något sätt, utan mer belysa att de här 23 000 tunnor av kvicksilver, om de inte tas upp, kan få stora konsekvenser som vi kanske tidigare inte såg. Fru talman, det är som klimat- och miljöminister Isabella Lövin säger, det finns fler områden som är värre utsatta. Men det är ju inte en orsak att inte agera i det här fallet. Det tycker inte jag. Det har nämnts fiberbankar och de är, om jag har förstått rätt, både mer och mindre komplicerade att åtgärda. Men inte alltid lika tidskritiska om jag har förstått saken rätt. Dagens Nyheter rapporterade i november i fjol om ett vattenverk i Tullinge som fick stänga för att en gymnasieelev hittat höga halter av föroreningen PFOS. 15 av Stockholms läns högriskklassade föroreningsobjekt ligger också på vattenskyddsområden. Tullingeverket och vattentäkten som stängde var inte nummer ett på länsstyrelsens lista. I Sundsvall kan jag tillägga att tas inte vattnet från havet, tack och lov. Men med hänsyn till att vi inte vet ens var merparten av tunnorna befinner sig, så kan vi faktiskt inte heller veta om de ligger i närheten av några kustkommuner som faktiskt använder havsvatten till dricksvatten. Fru talman, jag skulle därför vilja veta om klimat- och miljöminister Isabella Lövin kan säga att badvattnet utanför Sundsvall inte innehåller kvicksilver från gifttunnorna. Kan Isabella Lövin säga att länsstyrelserna har koll på alla aspekter av deras prioriteringar? För uppenbarligen så kan en gymnasieelevs kemiarbete kasta om prioriteringarna. Och tack och lov för den upptäckten. Och den här elevens upptäckt såg också till att det här vattenverket faktiskt stängde. Tack. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill verkligen understryka att sen regeringen med Miljöpartiet i regering tillträdde, så har vi mer än fördubblat anslaget till att åtgärda förorenade områden i Sverige. När vi tillträdde var det 400 miljoner, nu är det 900 miljoner. För när Kristdemokraterna och Moderaterna röstade igenom sin budget för 2019, då tog man bort 100 miljoner från det anslaget. Nu säger Moderaterna att man lägger till. Fint! Sent ska syndan vakna, kan jag säga. Vi har också gett ett uppdrag för att kartlägga utbredningen av förorenade sedimentområden i Sverige. Det var någonting inte alliansregeringen gjorde. Vi avsätter 27 miljoner kronor för att genomföra det uppdraget i år, för att ta ett större grepp om föroreningarna i vatten. Och det kan bidra särskilt till att hitta ännu icke lokaliserade tunnor. Vi har också ökat öronmärkningen av medel för att hantera problemen med förorenade sediment och minska spridningen av miljögifter i hav och vatten till minst 100 miljoner kronor för 2020. Men det betyder inte att staten har möjlighet att fullt ut bekosta alla de 1000 klass 1-klassade förorenade områden som finns i hela vårt land. Och jag är ärligt talat väldigt bekymrad och förvånad över att Lars Bäckman anser att vi på ministernivå från regeringens sida ska peka ut ett av de 1000 klass 1-klassade förorenade områden. För att Lars Bäckman tycker på egen hand att det är det viktigaste området. Det finns, precis som Jörgen Berglund också påpekade, många andra väldigt allvarliga risker för människa och miljö runt om i vårt land. Inte bara Västernorrland. Den region som har de flesta klass 1-områden är i Västra Götaland. Och här behöver vi faktiskt hålla oss till principen att det är förorenaren som i första hand ska betala. Sen sa Jörgen Berglund att ja, men det är ändå staten som betalar, så då kan vi ändå gå in och ta det här ansvaret på en gång. Och det stämmer inte. Av de åtgärder som slutförs på över 2700 objekt runt om i landet, så har bara drygt 120 finansierats helt eller delvis utav staten. Och resterande är således helt privatfinansierade och också tillsynsdrivna. Och när det gäller Västernorrlands län så har över 200 objekt åtgärdats, varav 15 områden med hjälp av statligt bidrag. Så det är viktigt att man faktiskt ser till så att ansvaret faller på den som har orsakat de här fruktansvärda konsekvenserna för människa och miljö.
Skatt på plastpåsar dyker upp kontinuerligt här. Det är ju också intressant att se hur Moderaterna sänker skatten på bensin och halverar miljö- och klimatbudgeten när ni får chansen. Vi måste ju också förebygga miljöskandaler och miljökatastrofer. Och det räcker att ta en promenad i Sverige längs med en väg med ett dike för att se hur mycket plast som finns där och att det sen kommer att rinna ut, läcka ut i sjöar och vattendrag eller i havet. Vi behöver minska plastanvändningen och det är en sund och bra politik, men det står absolut inte i motsats till att åtgärda förorenade områden. Tvärtom så gör vi det i mycket högre grad än vad Moderaterna satt i regeringen gjorde. Och när det gäller fiberbankar, låt mig säga, det finns mellan 50 och 100 ton kvicksilver uppskattningsvis i Östersjön. Och mycket av det finns i dessa fiberbankar och de är mycket allvarliga. Tack så mycket. Lars Bäckman, Moderaterna, varsågod, slutreplik. Tack, fru talman. Ja, en regering som prioriterar skatt på plastpåsar. En regering som prioriterade och försökte införa friår. Ledighet för vuxna friska människor på någon annans bekostnad. Förtjänar faktiskt inte att tas på allvar i den här frågan när man då säger att ja, det är brist på resurser som gör att man inte vill identifiera de 23 000 gifttunnorna. Därför att tar man en enda krona till ett friår före att ta upp 10 ton kvicksilver, då är man inte riktigt trovärdig som miljöminister. Och som jag har sagt tidigare, som Jörgen Bergner har sagt tidigare, det är alltså inte, vi misstror inte miljöministerns så att säga, engagemang i kunskapen om att man måste agera i de här frågorna. Det är vi alltså överens om. Men däremot måste man ha förmåga att prioritera det som är viktigt och rätt. Till exempel att man säger, jag är medveten om att det finns så här många förorenade områden i Sverige. Då måste vi åtgärda det. Då gör man alltså det före man ens tänker tanken om friår. Man gör det innan man tänker tanken på att opinionsbilda om skatt på plastpåsar. Eller varför la man inte pengar på det här viktiga området istället för att subventionera elcyklar? Där majoriteten av pengarna gick just till Stockholm enligt den RUT-rapport som jag tog fram. Jag tror att det är viktigt för trovärdigheten, inte minst på miljöområdet. För det är ju så att många förstår att 10 ton kvicksilver måste upp ur vattnet. Och jag är helt säker på att man kan avstå, och man hade kunnat avstå, en subvention av en elcykelpremie för att inte barn ska riskera att få kvicksilver i den fisk man ska äta. Tack, fru talman. Tack så mycket. Jörgen Berglund, Moderaternas slutreplik. Varsågod. Fru talman. Ja, det blir ju lätt så här i politisk retorik att man bemöter ett argument med ett annat, fast inte riktigt ändå. Antalet objekt som åtgärdade utav privata, ja det stämmer i antal, men jag pratar om kronor och ören och det måste väl ändå vara det som är mest väsentligt. I mitt län så är det mindre än 10% utav den kostnad som har uppstått. Sen att antalet objekt kan vara fler som är helt privatfinansierade, ja men det är ju någonting helt annat. Och sen så skulle jag också vilja tillägga, fru talman, att fiberbankarna, jag delar miljö- och klimatministerns uppfattning där. Fiberbankarna dock, vet vi var de finns. Det vet vi inte med gifttunnorna. Som jag inledde debatten så kunde jag konstatera att det förmodligen inte är sista gången vi kommer att stå här och diskutera de 23 000 gifttunnorna med kvicksilver i Bottenhavet någonstans mellan Sundsvall och Gotland. Tyvärr, måste jag säga. Tyvärr fick inte heller medborgarna något besked från statsrådet. Tyvärr kommer vi fortsättningsvis alla få leva med oron vad dessa 10 ton kvicksilver kan ställa till med. Ansvaret, det ligger på regeringen och klimat- och miljöminister Isabella Lövin. För visst hade det väl ändå varit bättre om regeringen och Isabella Lövin hade ägnat tid, kraft, engagemang åt gifttunnorna som faktiskt är ett riktigt allvarligt problem. Istället har man lagt tiden på att förbjuda plastsugrör, införa klimatskadlig plastpåseskatt som döms ut av experter.
Vi har finansierat norska bilägare med svenska skattemedel och vi straffbeskattar landsbygden med höga bensinskatter. Jag skulle tyvärr kunna fortsätta. Fru talman, jag och Moderaterna kommer fortsätta att stå upp för miljön och klimatet och vi gör det där det gör mest skillnad. Plakatpolitiken måste ersättas med åtgärder som faktiskt gör riktig effekt. Och för det behövs en ny regering som leds av Moderaterna. Tack. Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, slutreplik. Ja, tack fru talman. Med tanke på det stora engagemang som ledamöterna visar just den här frågan så utgår jag ifrån att de 7 miljarder som man sänker bensinskatten med inte spelar någon roll för statens budget, men att ni tänker trolla fram på något konstigt sätt pengar för att sanera inte bara förhoppningsvis ett utav de klass 1 klassade områden med kraftigt förorenade områden i vårt land, utan samtliga. Och det blir ju väldigt svårt, men jag vet att ni tar ju också 6 miljarder från biståndet. Det är kanske de pengarna ni tänker använda till att själva sitta i regeringskansliet och peka ut enskilda riskklassade områden och inte ta hänsyn till vad länsstyrelser eller experter eller SGU säger i de här frågorna. Man kan ju gå in på SVT:s sida och följa rapporteringen om den så kallade giftkusten och där läsa om Esvik Nyhamns arsenik drabbade område där man faktiskt kan se att gifter läcker ut och verkligen är direkt hälsofarliga för människor omkring. Alby klorat, Kubal, Domsjöfabriker, Östrand, Timrå, Lungviks sågverk. Det är en lång lista som behöver åtgärdas. Och det är inte seriöst att från politiskt håll låtsas som att det finns bara ett enda allvarligt förorenat område i Sverige när det faktiskt finns 1000. Sen vill ju Lars Bäckman hela tiden återvända till Miljöpartiets politik. Vi la 200 miljoner kronor på ett kompetensutvecklingsår, utvecklingstid. 300 miljoner på elcyklar. Men Moderaterna lägger 6 miljarder, 7 miljarder på att göra det billigare att släppa ut. Det är knappast en effektiv klimat- eller miljöpolitik. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 268 av Lars Bäck med Moderaterna angående 23 000 tunnor med kvicksilver utanför Sundsvall och Gotland och interpellation 275 av Jörgen Berglund, Moderaterna, angående bärgning av gifttunnor i Bottenhavet avslutad.